Då kör vi. Figuren visar en parabelformad väg sett från ovan. En bil startar i punkten 100. 100 alltså här. Och Victor står i punkten 150. Bestäm koordinaterna för en punkt på vägen där bilens strålkastare är riktade mot Victor. Och Det som händer här då är att bilen som rör sig längs den här vägen kommer att ha strålkastare som alltid är riktade i tangentens riktning. Så från början så kommer strålkastarna att vara riktade så här. Och När bilen rör sig längs den här vägen så kommer strålkastarna så småningom att riktas här mot Viktor. Och Då har jag en tangent som går från den här kurvan och som skär den här punkten där Victor står. På det där sättet. Och Bilen kommer då att befinna sig i skärningspunkten mellan den här räta linjen och den här kurvan. Så bilen kommer att befinna sig där. Och frågan är då vilken koordinat har den där punkten? Så Det jag måste göra här då det är att ta reda på kurvans ekvation. Och Sen får jag derivera kurvan för att få veta hur kurvans lutning ser ut. Och sedan då så får jag bestämma hur den här tangenten måste se ut. Och Det jag också måste ha koll på det är x-koordinaten för den här punkten. här. För Det jag vet det är att den här punkten måste befinna sig till höger om nollan här. och den måste befinna sig till vänster om hundra. För det kan vara så att när jag löser den här uppgiften att jag får flera stycken lösningar. Men jag är bara intresserad av lösningen som är mellan 0 och 100 för x-värdet. För när den här punkten fortsätter uppåt här så kommer jag att konstru kunna konstruera ytterligare en tangent. Men den kommer att vara från den här punkten till en punkt på kurvan som ger en tangent. Så jag kommer att kunna ha en till sån här. Men det här x-värdet för den här punkten, det ligger ju då till höger om den här punkten där Viktor står. Så den är jag inte intresserad av. Så jag börjar med att skriva det att jag vet, vet att x ligger i intervallet mellan 0 och 100 på det där sättet. För då kan jag ta och begränsa min, min uppgift lite grann. Så. Sen då tittar jag på den här kurvan. Hur kan jag bestämma den? Ja, jag ser att den här parabeln här då det är en andragradsfunktion och jag har en tangering med x-axeln när x är lika med 0 och då kan jag använda mig av faktorform för att skriva den här funktionen. Och Då ser det ut på följande sätt. Vi har att y är lika med en konstant. Och Sen har jag x-första minus första skärningspunkten. Och sen har jag x-andra minus andra skärningspunkten. Och I det här fallet så har jag en skärningspunkt och den är x är noll. Så både x1 och x2 kommer att vara noll. Så den ser ut så här. Den här kurvan. K multiplicerat med då X parentes. Eller vi kan skriva det. Vi skriver X minus noll här. Minus noll. Det är skärningspunkten. Och så sen får vi X minus noll. Och X minus noll det är X. Så här har jag X och X. Och den här ser ut på följande sätt. Och k. Gånger x i kvadrat. Det här k värdet är en konstant som talar om hur den här kurvan ser ut. Hur mycket den viker ut från båda sidor av, av y-axeln. Och även om den ser ut på det här sättet och befinner sig ovanför x-axeln. Eller om den skulle vara under här. Så det är k som avgör det. Så... Då kan vi bestämma det här K. Därför jag vet den här punkten som finns på kurvan 100-100. Så jag vet att när x är lika med minus 100 ger y är lika med 100. Så då kan jag sätta in det här och bestämma K-värdet. Så jag har alltså att 100 är lika med k parentes minus 100 i kvadrat. Sen fortsätter jag här borta. Minus 100 i kvadrat det är ju så mycket som 100 gånger 100. Så vi får 100 här är lika med k gånger 100 gånger 100. Det är 10 000. Och Sen dividerar jag med 10 000 på båda sidor. Jag delar med 10 000 här och jag delar med 10 000 där, och då kommer jag tillbaks till 1 genom 100 är lika med k sådär. 100 delat med 10 000, det är detsamma som 1 genom 100. Så min sån här kurva ser ut på följande sätt: den är då y är lika med 1 genom 100 multiplicerat med x i kvadrat eller om jag så vill skriva den här som då x i kvadrat genom Sådär. Så då har jag kurvan, vi kan skriva den här också. y är lika med x i kvadrat genom 100. Så. Sen så vill jag titta på den här tangenten som går här. Då kan jag räkna ut lutningen för den här tangenten. Och Lutningen för den här tangenten det är ju K är lika med förändring i Y genom förändring i X på det här sättet. Och Det här kan vi skriva som Y2-Y1-X2-X1. minus y1, x2 minus x1. Så där. Den här punkten känner jag till. Den här punkten den kan jag skriva som ett okänt x-värde. Och Y-värdet för den här punkten det är ju detsamma som kurvans värde, alltså funktionens värde. här. Då. Så då kan jag skriva den som x i kvadrat genom 100. Så Den punkten kan jag ta fram utifrån hur kurvan ser ut och ett okänt x-värde som vi har här. då. Så. Lutningen för den här linjen den kan jag bestämma utifrån derivatans värde för den här funktionen. Så då tar jag och deriverar den här. Så tar vi fram y' är lika med derivatan på x i kvadrat. Det är två stycken x. Så vi har två stycken x genom 100. så y prim är lika med 2x genom 100 är det samma som x genom 50. Och I vårt fall här så har vi det att k värdet är detsamma samma som y prim, alltså x genom 50. Och Det gör då att jag kan använda mig av lutningen för en rät linje och ersätta k värdet med x genom 50. Kommer då att vara lika med... Och så tittar vi. Då får vi välja vilken av det här som är punkten 1 och vilket, vilken av de här två punkterna som är punkten 2. Och då väljer jag att det här är min punkt 2. Då tar jag bara och skriver en liten 2 här. Och det här är min punkt 1. Så då ska jag ha y-värdet i punkten 2 som är 5. Minus y-värdet i punkten 1, som är det här då, alltså x i kvadrat genom 100. Sådär. Sedan så har vi här då x2, alltså x-värdet i punkten 2, som är 100. Minus x-värdet i punkten 1, som är x. Sådär. Och sen så vill jag då arbeta med det här, den här likheten så att jag kommer fram till någonting som jag kan lösa med hjälp av pq-formen. Alltså lösningsformen för andra grads ekvationer. Så jag tar och multiplicerar med den här nämnaren på båda sidor. Så får jag då x, parentes 100, minus x delat med 50. Är lika med den här täljaren då, 50 minus x i kvadrat genom 100. Så här har jag då x gånger 100. Det blir 100x minus x i kvadrat genom 50. Är lika med och sen här har vi 50 minus x i kvadrat genom 100. Så där. Och nu kan man välja att gå vidare på lite olika sätt. Man kan antingen välja att multiplicera båda sidorna med 50. Då får man ju 100x minus x i kvadrat på den sidan. Och här får man då 50 gånger 50 minus 50x i kvadrat genom 100. Det andra sättet är att dela på det här bråksträcket och tänka 100x genom 50 minus x i kvadrat genom 50 är lika med det där då. Och I det här fallet så tror jag att det är enklare att multiplicera med 50 på båda sidor. Men båda metoderna kommer att resultera i samma ekvation på slutet. Sådär. Men jag gör den här därför att här tänker jag visa att det viktiga är att man måste multiplicera båda termerna på den här sidan med 50. Så där har vi 50 och 50 tar ut varandra så jag får 100 stycken x. Minus x i kvadrat är lika med 50 gånger 50 och det är detsamma som 2500. Minus 50x i kvadrat genom 100. Sådär. Och här då så har vi 100x minus x i kvadrat. Eh, 2500 minus eh, 50 genom 100x. Så det här är ju ett halvt x. Så vi skriver om det på det sättet. 100x minus x i kvadrat. 2500 minus x i kvadrat genom 2 Och sen tittar vi var någonstans har vi flest x. Jo, det har vi ju faktiskt på den sidan. det störst x. Det här är ju... Minus en halv är ju större än minus ett. Så jag adderar x på båda sidor. Eh, x i kvadrat menar jag naturligtvis. Så jag får 100x här är lika med 2500 och sen får jag plus x i kvadrat genom 2. Sedan för att kunna använda mig av pq formen så flyttar jag över 100x på den sidan. Så jag subtraherar med 100x här och jag subtraherar med 100x där. Så det jag får då här det är alltså x i kvadrat. Nu skriver jag högersidan först. Minus 100x plus 2500 är lika med 0. Och för att kunna använda pq-formen så får jag multiplicera hela den här sidan med 2. där, då får jag x i kvadrat minus 200x plus 5000 är lika med 0. Och Sedan så använder jag lösningsformen och nu tar jag och drar lite grann så jag får lite mer plats. Här. Så här får vi då att x är lika med halva den med ombytt Det blir ju 100 plus minus 100 i kvadrat minus 5000. 100 i kvadrat, det här är ju 10 000. Så vi har 10 000 minus 5 000, det är ju 5 000. Så jag får här x i, förlåt, x är lika med 100 plus minus roten ur 5 000. Sådär. Och Sen så slår jag det här på miniräknaren och då får jag x är lika med 100 plus minus 50 gånger roten ur 2 om man använder Casio-räknarna. I det här fallet så vill jag gärna ha ett decimalsvar så jag avtrycker på knappen för att omvandla det här till ett decimaltal. Så får jag att x är ungefär lika med då 100. Plus minus 70,71. Och det gör att jag får två stycken svar då. Jag får 100 plus 70,71. Det är alltså 170,71. Och jag får det andra svaret till 100 minus 70,71. Som är då lika med 29,29. ,29. Och eftersom vi då hade ställt det här villkoret från början att x skulle vara mellan 0 och 100 så har jag bara ett svar. Så x2 finns i det tillåtna området. Alltså det här. så där Finns inom det där området. Så där har jag mitt x-värde. Så frågan är då vilken y-koordinat jag har här. För x-koordinaten är alltså 29,29. Så då använder jag mig av det här värdet för den här kurvan för att räkna ut y-värdet. Så y-värdet finns då när jag tar 29,29. ,29 och det var då 29,29 ,29 i kvadrat genom 100. Så y-värdet. Är då ungefär då lika med, då ska vi se vad vi får fram där. I kvadrat genom 100. Det blir då 8,58. Så svar. Vi skulle bestämma koordinaterna. För punkten. Blir. Och så tittar vi på x-värdet först. 29,29, 29,29 Och eftersom att vi använt komma här så måste vi ha ett semikolon som avskiljer av x och y-värden. Och sen har vi 8,58 där. Så.